yeah. Den där ladies som har problem med att kalla dem för bitch. Ni har ett image jag måste vara på, baby. Jag har ett image som en pimp. Du vet med image som pimp. Det kommer är lite tufft att acceptera. För detta image är mitt. Det innebär att du må lada skicka med. Jag har ett image som pimp. Det kommer är lite tufft att ignorera. För detta image är mitt. Regime. På grund av sådana ord som du har hört mig rima. Vill kalla en pärs så baby kom inte bli med. Och häng med vår bi bara rima en timme. Så ska jag ändå förklara dig min situation. Oral är en pimp, jag är ett macho-ikon. När jag griper ur min pen eller mikrofon så är testosteron en stor inspiration. Jag betraktar inte kvinnor som en hund utav ost. Och helger färger får putt sin kost. Men nu har det blivit sådana folk förväntar att jag brukar ur bitch. När det kommer till jäntor och att någon av bitcher det är säkert och visst. Någon må du risa med en käpp eller kvist. Men det följs ganska märklig av och till trist. Och måste bära det till stämpel som manchauvinist. Du vet med pimp. Acceptera. För detta image är mitt. Det innebär att du må lada skicka med. Jag har ett image som pimp. Det kan vara lite tufft att ignorera. För detta image är mitt. Det innebär att du må lada dominera. Dominera kvinnor, skicka med i kvinnor. Jag tror att jag trakasserar kvinnor. Jag masserar kvinnor. Men håller på en hysch. Det händer att en gangster blir mig som en pish. Jag mötte en jente, hon var sinnsikt söt. Blev betatt, han har fört mig så sinnsikt blöt. Till alla mina homies så drev jag skröt. Om att hon var så horny men dum och corny. Sannheten är att hon var intelligent. Och att jag diggit henne mycket mer än 1%. Stilen var sexy, damen gjorde mig tent. Men jag tappte den enta till en konkurrent. En nasty type som kallade en kvinna. Inte för en bitch men för en gudinna. Skulle önska att du fortsatt var min bitch baby. Men jag måste tänka på mitt image baby. Du vet mitt image som pimp. Acceptera. För detta image är mitt. Det innebär att du må lada skicka med. Jag har ett image som pimp. Det kan vara lite tufft att ignorera. För detta image är mitt. Det innebär att du må lada dominera. Yeah. Men du vet jag love for the ladies. Yeah. Du vet mitt image som pimp. Yeah. Så selv om jeg kaller deg for bitch, så betyr ikke det at jeg ikke elsker deg, baby. Macaron.